God morgon. Tja. Hej pojkar. Hej. God morgon. Ja, jag känner som jag knappt har vaknat. Eller det har jag typ inte ens heller. Jag ska öppna upp här. Så nu kan jag väl lukta på luften lite grann. Och nu så ska jag hoppa in i duschen och snabbis och vad heter det? Tvätta av min... Men vill den inte ut? Jaha. Mat. Jag ska tvätta av mig brunt av sol. Helt enkelt. But first I need some iskaffe. Jag hoppar in i duschen nu, så hörs vi. Sådär. Nu har jag duschat av min brunutansol helt enkelt. Och nu så ska jag ta och hjälpa fast ner ner. Hörrni, förlåt. I'm sorry. Så, jag ska ta och fixa lite med ansiktet. Vi tar en glow toner. Det låter ju perfekt. I'm all about the glow. About a glow. Ska vi tända lite mer eller? En olja som är lite så här lättare. Den är inte så himla oljig eller vad man ska säga. Sen ska jag ta i mitt lilla kylskåp. Alltså det är så roligt, alltså jag älskar mitt lilla kylskåp. Då ska jag ta den här. Glow Boost Essence. Oj, så trevligt. Oj, så trevligt. Oh, och så är den kall. Och så ska jag ta en ögonkräm. Just nu använder jag en från Beauty Act. Jag håller på att försöka hitta någon bra ögonkräm. Och den har liksom så här en metallgrej här. Så att den blir ju jättekall och härlig. När man lägger in den i... kylen. Så då blir det verkligen så här svalkande. Ta bort morgonpuffiness. Åh, det är så härligt. Och sen en kräm. Tar vi den här från The Ordinary. Det var länge sedan jag använde den här. Så där då hörni. Bra start på dagen. Jag gjorde lash lift nu häromdagen. Det var jättelänge sedan jag gjorde det sist. Kolla på mina fransar. Alltså de är sjuka. Och alltså sen när man har mascara, alltså wow. Det här är ren tvätt. Som jag bara slängde upp på bänken igår kväll. För jag behövde torktumla min andra tvätt. Så det fick bli så. Då ska vi se, vad är klockan nu? Klockan är 10 och om en halvtimme så ska jag möta upp min granne och kompis. Så vi ska åka till solariet och så ska vi prata lite. Helt enkelt och hänga. Så att då kommer jag försvinna ett litet tag. Det ska bli mysigt och träffas en sväng. Och jag... Och alltså det här med solarium, det är verkligen någonting. Är man över 18 så får man ju bestämma själv. Och ja, jag är 20 så att jag bestämmer ju själv vad jag gör. Så att säga, men det är väl ingenting man rekommenderar. Men sen får man ta sin egen beslut när man är vuxen. Men när jag kommer tillbaka så har jag ett dagsprojekt som jag ska påbörja med. Och det är som jag har pratat om så många gånger i typ videos och story och allt det här. Och det är att... måla om de svarta möblerna i sovrummet. Så att vi har två stycken sängbord och byrån då. Och jag är så taggad nu på att det här drar igång. Jag har längtat och väntat och så. Så att jag ska påbörja det idag. Men sen så håller jag på att filma en video som är liksom helt dedikerad till det här. Så att då kommer man ju få se before and after och allt det här nu.
Så hörni, I'm back. Jag ska bara lämna av mig det här. Klockan är nu 1. Och jag har precis kommit hem. Det var jättemysigt. Vi åkte och solade. Åkte till Max. Köpte med oss en lyxshake och så. Och så åkte vi och satt oss vid vattnet. Och bara pratade och så. Jag tror att vi båda behövde träffas och prata oss lite. Så det har varit väldigt skönt. Sen så åkte vi till 2 stycken inredningsbutiker som jag ville visa henne. Och det var ju så nice för att det var ju bara vi i butiken. Så det var jätteskönt. Så jag tänkte bara kort visa er lite vad jag köpte. Jag har en sån här mindre skål sen tidigare. Och nu såg jag att de har såna här stora. Och det här blir liksom perfekt till att ha som en salladskål eller chipskål. Och så har man den lilla som en godisskål. Den kostade 149 kronor. Och den är från Stjärnsund kollektion. Heter det. Jättefin. Och de har kruka. Jag har en vit kruka från det märket. De har små ljuslyktor, olika färger. Och sådär. Så ja, den köpte jag. Och sen, för grejen att vi har ju 2 katter som ni vet. Och det är inte riktigt gott att ha liksom ljus tända. Vilket är, ja, makes sense. Men däremot när vi bara hade Alfons så gick det bra att ha ljus när man satt under uppsikt liksom. För att han hoppar aldrig upp på borden. Utan han gjorde ju bara inte det. Medan Kasper älskar att ligga på hårda kalla ytor. Så att köksbordet och soffbordet är ju hans favoritställen att ligga på. För att det är så svalkande och skönt. Så att då går det absolut inte att ha några ljus tända och så. Och han hoppar upp i, ja, fönstren och sådär. Så, då hittar jag de här. Och detta är Uni Lightning, Lighting, Light, ja, vad det heter. Det är liksom LED-ljus som är gjort med, från, eller vad säger man, gjort av riktigt vax. Och så har den som en 3D-flamma. Första, så den är då gjort av riktigt vax. Det är rätt sjukt. Och så är det liksom en sån här som jag ska visa sen när jag satt i batteri. Så det här är deras medium-storlek. De har en som är ännu större. Och sen så tog jag den lilla. Så jag behöver något fat att ställa någon på. Det har jag inget av. Här är den lilla då. Om ni ser här nu. Ni ser att den är så här flicker som inte riktigt ljus. Kan man köpa till en sån här liten kontroll för 69 kronor. Som man då kopplat till på något sätt. Sen så hade jag fått ett paket också i brevlådan. Det är ifrån Nelly. För att jag beställde ett set därifrån. Det är nytt. Eller vad man ska säga. Och det var så fint. Här har vi då kjolen. Så har vi toppen. Åh, vad fina färgerna var. Nu tänker jag att jag ska dra igång med mitt lilla projekt. Med att måla och så. Så jag tänker att jag ska börja med att måla på, vad heter det, våra nattduksbord. Så kan jag stänga in dem här i mitt kontor så katterna inte håller på dem. Så att jag har ju min furniture primer som jag ska börja och applicera. Dry to the touch 15 minutes. Can be painted over efter 1 timme. Så jag ska ta och hämta vårat sånt papp och lägga ut här helt enkelt så kan jag måla. Och jag är så taggad, jag älskar sådana här projekt. Liksom måla om och bara, ja, DIY! We gon' make it be cussy. We gon' make it be just stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment. Give you a moment with me. Spend all the roses. Jag har nu gjort 2 stycken lager här nu på de här nattduksborden. Jag har dock inte gjort översidan för nu har jag bara vänt dem upp och ner och gjort 2 lager. Så nu ska jag låta det torka så tänker jag att jag ska gå in i sovrummet och göra ett lager på byrån också nu när jag ändå har primern öppen här och så. Men det här kommer bli jättebra, jättetaggad. Och jag lyssnar på Antti och Dianas podd. Den är riktigt bra alltså. Alltså jag känner verkligen så här att man får lära känna Antti mycket mer. Alltså jag har ju följt henne sedan hon började med YouTube. Men nu känner man verkligen att man kom in mer på henne och hör lite mer personliga grejer liksom. Så jag tycker det är skitkul. Tut tut.
Nu har jag målat två lager på alla delarna, man ska säga. Och oj vad jag behöver lunch nu. Det blir en sen lunch idag. Jag vill bara köta på och få klart det liksom med grundmålningen då helt enkelt. Jag gjorde en sats med pannkakor igår. Ska se hur många det är kvar. Ja, jag värmer allt. Så det var ju skönt att jag redan hade någonting. Hej gosepojke. Oj, så trevligt. Jag har fått i mig mat nu och så, och nu så ska jag ta och köta på och dra fram den riktiga färgen. Så ska jag måla. Måla. Since you got lost in November, see it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame blur out for a while. Stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment. Alltså jag har hållit på och målat och målat och målat i typ 5 timmar, alltså sen klockan 1 var klockan. Ja, den är 7:30, så ja, 7,5 timmar kanske blir då. Nej, vad blir det? 6,5, ja, skitsamma. Och nu så ska jag låta det här torka och sen så blir det lite så här final touches imorgon. För nu börjar det bli lite mörkt. Ja, det här har gjort bra alltså. Åh, vad gott med glass. Jag har glass i frysen. Alltså så här, mina två snacks som jag är så besatt av, det är ju chips och glass. Glassstrutar. Jag älskar rån. Alltså ni ser hur varm jag är. Man blir verkligen varm. Alltså jag har på riktigt så här, alltså nästan lite mörka fläckar. För att jag, alltså jag sover med brun utan sol i natt. Så att det är alltid kvar lite liksom. Tills man tar sin dusch igen efter man har sköljt av dem, ni förstår. Fräsch! Den gick ner snabbt. Och sen så det här måste jag ju ta tag i. Imorgon blir det bara en städdag. Det ser jag faktiskt fram emot att få gjort massa och så. Eller Kasper, gubben. Gossepojken. Se pojken, jag ska nog ta en glass och sätta mig på balkongen. Pojkar, ska vi gå på balkongen? Ska vi gå på balkongen, pojkar? Åh, vad härligt. Det har varit så härligt väder idag. Alltså det har på riktigt varit upp mot 20 grader idag. Så skönt. Så av någon anledning, varje gång jag sätter mig på balkongen så brukar min mick balla ur och börja brusa och låta. Jag ber mig ursäkta om det i så fall, om det sker nu. Det här, det är från Willys. De har någon sån glass som heter typ smoothie. Och så är det rosa och gula mangoglass. Jag älskar mangoglass, men jag äter upp alla mina såna. Så jag har min hallonglass kvar. Men de här är jättegoda. Det smakar verkligen som fryst smoothie liksom. Jag har verkligen varit gång idag, hörrni. jag tänkte sen att jag ska ta tag i och vika lite tvätt. Jobbigt. Jag hatar att vika tvätt. Det är den värsta sysslan. Nej, hörrni. Det blir en retur på det där sättet. Alltså, det var så fint på hemsidan. Men jag insåg att när ska jag använda det där? Det kommer sluta med att jag aldrig använder det. Och då är det ingen idé att ha det. Så nu ska jag packa in. Sådär. Retur på den. I'm feeling something special for you. And now you got me thinking till the sun comes up. Daylight in my mind is dreaming.
Det här är ju verkligen jag i ett nötskal, att jag är så otålig. Och liksom när jag har påbörjat någonting så vill jag avsluta det på en gång. Så att det är därför jag fortfarande här och håller på med möblerna. Så att jag har skruvat på knopparna på de sängborden. Och jag ska ta och skruva på till byrån också och sätta in lådorna. Så jag kan få in mina kläder. För de tar så mycket plats. Alltså man kan inte gå där inne nu. Man kan inte gå där inne. Så det ska jag ta mig i kragen och göra nu. Oj, oj, oj. Nu är det fixat. Så det känns jättebra. Ni kommer ju få se resultatet. Oj, i en annan video. Jag är så svettig. Mitt internet är lite trögt just nu. Jag vet inte vad det beror på faktiskt. Alltså jag är så himla stolt över vad jag har gjort idag. Alltså det är helt otroligt vilken skillnad det blev nu i rummet. Sängen står ju fortfarande snett. Men det måste Carl hjälpa mig att fixa och med mattan och så. Förresten, jag har en matta i sovrummet, det har jag inte sagt här. Utan bara på Instagram. Men wow, alltså jag är så nöjd. Och de här timmarna jag har lagt har verkligen gjort susen. Det var så värt det. Nu, alltså jag är så svettig. Alltså jag har bara gått och svettats hela dagen. Det är så varmt. Och det blir så jobbigt. Man blir så varm av att hålla på här hemma. Jag ska ta en dusch. En kall dusch faktiskt. Alltså jag är så varm. Och jag drar igång fläkten in i sovrummet. För jag kommer dö av värme i natt annars. Här kan jag förresten ta och visa. Det har jag inte visat. Det visade jag på Instastory. Jag har länge letat efter ett fat liksom. Oj, att lägga mina smycken i. Eller på. När jag typ duschar eller håller jag på att städa en hel dag så vill jag inte ha på mig min ring. Typ för då är ju... Ja, typ nu har jag ju målat och när man har kemikalier och alltså så här, medel och sånt. Så då kan man lägga det här på. Och det här har fatet, det är en snäcka som jag hittade på Jysk. Men jag målade den ljusrosa. Såklart. Den blev verkligen helt perfekt. Nu blir det duschtime. Det där var minst sagt inte dåliga grejer. Alltså det var så skönt att bara stå i en kall dusch efter att ha svettats hela dagen. Och bara tvåla in sig. Alltså nu känner jag mig ren. Och sen så innan jag duschade så rengjorde jag också ansiktet. För det är något som är väldigt viktigt och kanske man inte tänker på. Svetten rinner ju ner på ansiktet. Och rengör man inte då ansiktet så kan det bidra till att det uppkommer orenheter liksom. After trying the formula, I love it. I love the formula. I think it's high quality, wonderful formula. The shimmers are stunning. Not worth £110. I think they should stick. Jag ska nu ta och bara gå på toa, sen ska jag gå och lägga mig. Men titta där vad mysigt med det ljuset. Det blev verkligen hur bra som helst. Men hörni, tusen tack för att ni var med idag. Ta gärna och gilla videon om ni tyckte om den. Prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Jag är så trött att jag kan inte prata längre. Ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!